Filippa här i söndags. Ja. Och vi pratar. Mm. Han ska hit imorgon på middag. Nej. Det här är våran första riktiga dejt. Efter att vi för 4 dagar sedan sågs och konstaterade att vi båda älskar varandra, är kära i varandra och saknar varandra. Och vi nu liksom bara så här, nu har vi gjort slut så många gånger. Vi kan inte släppa varandra. Och jag ska laga mat. Och hur känns det? Sjukt. Du ska liksom stå här när han kommer med så här, tända ljus. Jag skötte inte vårt förhållande så pass bra som jag borde och ville göra det förra gången vi blev tillsammans. Så nu känner jag verkligen om det ska funka mellan oss så måste jag liksom steppa upp mitt game som flickvän, framtida fru och vara mer normal. Det här är första gången som jag lagar food i mitt kök. Sen så brukar jag bara hälla lite olivolja över. Men du, nu gör ju du allting utan mig för fan. Nej, förlåt. Det ska jag absolut inte göra. Så skär upp broccoli, vitlök. Det här kan ju du göra. Jag tänkte att jag bara skulle göra med chili och vitlök. Men vad ska det här vara vid sidan om? Hallå? Hur ska vi kunna hålla koll på laxen om vi gör massa saker samtidigt? Och tar du här? Ska vi inte skära upp alla grejer och lägga i skålar innan vi börjar laga så maten kan få sin kärlek den behöver? Wow. Vad är det som händer så stökigt? Och sen får du smaka av. Och hur blir såsen? Helt vattnig. Ja. Den här såsen ska inte vara vattnig. Kan inte du gå ut och komma in och bara känna om det luktar liksom vuxen kvinnan i ditt liv? Fuck. Jävlar. Men sätt på fläkten då, mer. Ja, så mycket chili och vitlök. Men... Ja. Hur mycket chili hade du? Herregud. Alltså det är nog fel på den här fläkten. Biancas ursnygga och asdyra fläkt verkar ju inte funka. För den blåser ju liksom ut istället för in. Alltså den blåser neråt. Den gör det. Den luften som är här och fräser med chili och vitlök och allt vad det är. Den går rätt ut bara. Ut och upp. Fan, den var ju skitdyr. Det var ju den som gjorde att hela köket drog iväg. Ska du bjuda mig? Ska jag vara Filipp och komma in och så... Ja, för det första måste du gå ut och komma in och känna om det doftar. Okej. Som ett hem. För att sätta pricken över id så behöver vi en riktigt sexig men romantisk spellista. Ljus. Allt ska vara tänt. Varenda liten ljuslykta. Maten ska vara klar. Det ska vara fint dukat. Alltså det här är ju liksom en dejt. Vi är inte tillsammans än. Jag ska vara på glatt humör. Gärna slira runt i tofflor. Jaha, så hur har din dagen varit? Nej, hur har din dag varit? Oj, så stel. Spring ner i trappan och dofta om det doftar liksom på vägen upp. Mat? Ja, lite halva en trappa ner bara. Och så upp. Mörkt här. När man kommer upp i trapphuset och ni vet, han är lite förväntansfull, lite nervös, lite pirrig, lite sådär nykär, vad ska hända? Då ska han bara få en doft av... Det luktar väldigt mycket mat. Är det från Bianca? Är det den här hon har blivit? Att hon lagar mat nu? Oh my god, det är mycket som har hänt på 5 månader. Bianca? Ja? Det man känner när man kommer här, det är dina äckliga sopor. Men de är för fan fräscha, det luktar ju fräsch mat. Du kan inte ha sopor utanför när folk kommer. Nej, men det kommer. Fattar väl jag också, herregud. Ja, det... Jag tänkte inte riktigt på den detaljen, men vad bra att vi repade det här. Nu kommer jag! För då har jag slängt den innan Filip kommer. Tyckte ni om detta klipp? Klart de gjorde. Ja, det är klart att de gjorde. Då får ni inte glömma heller att prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Mm. Och det gör ni här nere. Och vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka där. Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå.